Hej! Vi skulle vilja säga några ord till dig som nyligen har kommit till Sverige. Du kanske även har bott här under en längre tid. Oavsett vilket så är du väldigt välkommen hit. Och förresten, om inte du har hunnit lära dig svenska än så hoppas jag att du har en bekant eller en kompis som kan hjälpa dig att översätta det här som jag säger till dig. Och har du inte det så gör inte det heller någonting, för att det finns faktiskt en liten översättning lite längre ner. Välkommen att ta del av vårt vackra land. Vi hoppas att Sverige kan hjälpa dig bra med just det som du behöver hjälp med. Vi hoppas att det ordnar sig för dig med skolgång, arbete, bostad eller att du återser din familj kanske. Det finns goda möjligheter att få det bra i Sverige. Ibland så kommer det givetvis vara kämpigt. Men så är det i livet. Det går upp och det går ner. Jag och mina poliskollegor kommer precis som majoriteten av svenska folket att behandla dig respektfullt. Och som vilken annan medmänniska som helst. Vi är lika, du och jag. Två människor. Lika mycket värda med exakt samma rättigheter och skyldigheter. Du får tro på vad eller vilken gud du vill. Yttra din åsikt om vad du vill. Och tycka om och gifta dig med vem du vill. Det är vi noga med här i Sverige. Och det är vi lite stolta över. Det är dessutom en av mina uppgifter som polis. Att se till att detta efterföljs. Men varför berättar vi då det här för dig? Jo, det kan ju vara så att du kanske har hört att polisen är dåliga. Någon kanske har sagt saker om polisen som inte stämmer. Lyssna inte på dem, utan bilda din egen uppfattning. För vi, poliser, vi finns här för dig. Jag kan inte föreställa mig hur det skulle vara att fly för mitt eget liv. Givetvis så vill vi poliser, precis som många andra, att på något sätt hjälpa er som har det svårt. Det finns många sätt att göra det på. Över hela Sverige så har människor engagerat sig. Det viktiga är dock att vi håller oss inom de lagar och regler som finns. Så att vårt samhälle kan fortsätta att fungera så fint som det faktiskt gör. För oss är det en självklarhet att hjälpa människor. Speciellt om man befinner sig i nöd. Och lika självklart är det att det kvittar ju vilket land man kommer ifrån. Är man behov av hjälp så behöver man hjälp. Och har du nu flytt från ditt eget land, flytt tillsammans med din familj för att hitta trygghet, så ska du veta att vi, poliser i Sverige, gör vårt yttersta för att alla i det här landet ska känna sig trygga. Har du lust så får du gärna skriva någon rad längre ner i kommentarerna om dig själv. Kanske om din resa hit eller om vad som helst. Återigen, varmt välkommen till Sverige.